Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som är ordförande för Vinnarskolan. Det jag tänkte prata om idag, det tar vi lite där den förra filmen slutade. Jag är ju ogärna den som dyftar, eller vad ska man säga, som pratar om mina bekymmer inför andra. Det är något jag faktiskt försöker hålla mig ifrån, för mina bekymmer är inte andras bekymmer. Utan bekymmer, om du är man, är faktiskt något som du helst tar och pratar med andra män om. Män i din närhet, nära vänner eller familjemedlemmar till exempel. Och det finns många skäl till detta och de ska jag ta upp i framtida filmer. För att tvärt emot vad det här moderna narrativet säger, att du ska prata och dyfta alla dina problem och öppna dig hela tiden inför din respektive. Det är ingen bra strategi av många anledningar. Och ja, ni vet säkert varför också. Men som sagt, det ska jag ta upp i en framtida film. Men för att återgå då till den här filmen. Det jag tänkte prata om nu, det är som sagt där den förra filmen tog vid. Jag vill använda den lite som en illustration för att visa varför det är viktigt att behärska dina känslor. Att kunna kontrollera dina känslor, i alla fall om du är man. Och den här filmen riktar ju sig mestadels då till män. För att jag kan inte ge råd om hur kvinnor ska hantera sina känslor. Jag är inte kvinna och det är också förväntat på ett helt annat sätt att kvinnor kan vara mer känslosamma. Och det är ju som sagt i deras natur att de är lite mer känslostyrda än män. Och det finns många biologiska och evolutionära orsaker till just detta. Jag säger inte att det är rätt eller fel, att det är bra eller dåligt. Utan jag säger bara och konstaterar blankt och rakt att så är det. Vare sig man vill det eller ej. Och som man är det ju viktigt att kunna just kontrollera sina känslor av många anledningar. Det finns ju många skäl till det. Och det här är något jag kan prata om i väldigt många filmer. Men det är just för att har du kontroll på dina känslor så kommer du att kunna prestera eller att kunna göra det som krävs när det krisar. Och det här tas ju ofta som ett exempel. Jag tycker det är ett väldigt bra exempel. Tänk dig att du är soldat ute i krig. Och det regnar artillerigranater runt omkring dig. Vem vill du ha som befäl? Vill du ha ett befäl som likt en yr höna springer omkring och är alldeles förfärad och storgråter och det regnar granater och som sen flyr sin kos därifrån och lämnar er alla i sticket, vilket får till resultat att ni alla sprängs i luften helt enkelt? Eller vill du ha ett befäl som med ganska stort lugn och behärskning säger att ni går dit, ni gör så här, ni gör så där? Vem skulle du som man alltså vilja ha som befäl? Och vem skulle du som kvinna vilja ha i händelse av krig? Att det börjar regna bomber och granater i ditt bostadsområde till exempel. Vem skulle du vilja ta befälet och leda ner folk i skyddsrum och se till så att barn, kvinnor, äldre och andra som då kanske inte är män då kan, eller män i krigförråder kan komma till skydd från det som pågår. Klart att du vill ha någon man som är lugn och behärskad och kan sina grejer när det krisar. Du vill inte ha en man som helt känsloladdad, är yr, yrar omkring, springer runt och storgråter och sen flyr sin kos när det krisar som mest. Det är väl rätt naturligt. Och det är det jag skulle komma fram till i den här filmen, det är överlevnadsinstinkt. Eller vad ska jag säga, självbevarelsedrift egentligen, att män bör kunna kontrollera sina känslor. För det kommer att komma väldigt många jobbiga tillfällen i livet. Och ja, många av dem rör du inte på helt enkelt. Men ju bättre du tar dem och hanterar dem, desto bättre eller starkare kommer du att komma ut ifrån dem sen. Du kommer att kunna ta eller fatta betydligt bättre beslut om du kan kontrollera dina känslor än om du går upp i affekt
och alla känslor bara svärmar runt och du inte har någon kontroll på den, då är risken att du tar väldigt dåliga beslut. Beslut som kan skada dig eller till och med kanske kosta dig och båda andra livet när det väl krisar. Och det här är något som inte nämns. Många vill förknippa det här eller blanda ihop det här med att ja, men ska du bli en machoman? Ska du bli som en sån robot? Ska du bli som Terminator? Eller gå runt och inte visa känslor bara med tom blick liksom? Det handlar inte om att man ska bli någon machoman eller ska uppvisa sådana här Terminator-egenskaper för att vara en normal man. Att vara en normal man handlar ju bara helt enkelt om att ja, kontrollera dina känslor så gott det går, för att det kommer att gagna både dig och din närmaste omgivning på så många sätt. En man som inte kan kontrollera sina känslor resulterar i de här skolskjutarna, serievåldtäktsmännen, seriemördarna och andra grovt kriminella. Det är män som inte kan kontrollera sina känslor. Nu tar jag några extremexempel på det här. Men tror ni att en skolskjutare hade blivit en skolskjutare om man hade kunnat kontrollera sina känslor? Nej, det tror jag absolut inte att han hade blivit. Och det handlar ju som sagt inte om att bli en machoman. Det handlar om att kunna bli det bästa av dig själv och kunna vara till nytta både för dig själv och andra. Framförallt när det krisar. Det krisar som mest. Så att det där är faktiskt inte svårare än så. Och jag kan ju ta själv många exempel från mitt tidigare liv. Eller ja, yngre liv ska man väl kalla det. För jag har ju ingen minne av mina tidigare jordeliv så att säga. Och det är ju inom idrotten. Jag själv har varit i yngre år väldigt okontrollerad. Jag hade framförallt svårt att kontrollera min ilska och frustration. Jag minns ju när jag spelade framförallt tennis och golf. Jag kan säga att det var många klubbor och racketar som flög genom luften när jag förlorade en boll eller slog en boll i nät eller slog ut bollen, alltså golfbollen, i skogen till exempel, eller fick ett snedslag eller vad det nu var. Då kunde klubborna flyga och man stod och stampade i marken som en treåring ungefär. Och det är väl inte särskilt attraktiv egenskap. Varken hos dina så att säga närmaste eller vänner, bekanta eller hos det motsatta könet heller för den delen. Och jag kan ju säga att just de här känslorna, eller att inte ha kontroll på de här känslorna, höll på att orsaka väldigt mycket onödiga problem och bråk och annat just i yngre år. För att jag inte kunde kontrollera dem. Och det hade ju kunnat bli mitt fall många gånger, alltså bokstavligt talat. Men det var just när jag började med en idrott där jag upptäckte att jag var bra. Och ibland när passen inte gick bra och när tävlingarna kanske gick dåligt. Så var det i början lätt att hamna i den här känsloyttringen. Att fasen var dålig, så jävla sämst. Och då kunde man bli skitbesviken och sur och grinig och så var det i flera dagar. Men som tur var så hade jag väldigt lugna tränare som verkade väldigt opåverkade av hur det gick för den. Och inte för dem som man ville prestera. Eller ja, det var väl innerst innan, nu ska jag visa min tränare hur duktig jag är. Det var väl lite det, men när man märkte hur lite själva slutresultatet egentligen spelade. Det var ju inte så att jag fick någon form av bestraffning om jag inte hade sprungit av som förväntat. Det var lite mer att ja, idag gick det kanske inte som väntat, men nu tar du och vilar en dag eller två och sen tar vi nya tag. Och det är den här så att säga inställningen, eller de här manliga förebilderna som jag tidigt fick, som gjorde att jag sen kunde börja kontrollera mina känslor. De märkte att när jag har kontroll på det här, då går det ju så mycket bättre. Då kan jag tänka klart och då kan jag kanske börja fila på en handlingsplan för hur jag ska göra bättre nästa gång. Så att kom väldigt mycket därifrån, att lära sig kontrollera sina känslor inom idrotten. Det handlar framförallt om idrottsmannaskap också. Just att inte
bli allt för lack, inte bli allt förbannad även om du förlorar, för att man kommer att förlora många gånger, väldigt många gånger, man kommer förlora fler gånger än man vinner till och med. Men det gäller att ändå kunna hålla huvudet kallt, att tacka för en god match och att inte försöka bli arg på publiken, på domarna eller ja, funktionärerna, ledarna eller annat, vad det kan vara. Det handlar om att föregå med gott exempel. Och där har man också fått träna sig på under åren. Att även om man springer jättedåligt i loppet, halvmara eller mara till exempel, så försök inte att låta den frustrationen gå ut över andra, utan kontrollera, fokusera på uppgiften istället och få den slutförd. Sen efteråt, då kan du gå in på rummet och sura lite och känna hur besviken du var över att det gick som det gick. Men sen vädrar man bara ut en kort tid, sen tar man nya tag. Alltså, det är en cykel som så att säga återupprepas, men som är så viktig att viktigt att anamma. För att kan du inte kontrollera dina känslor även när det går dåligt, så kommer du inte att kunna göra det den gång det går håller på att gå ännu sämre heller. Och det var också en sån här upplevelse jag hade från idrotten. Jag minns att det här var under mitt andra år som college-löpare i USA. Då jag hade just blivit frisk från en förkylning och skulle springa typ utom i säsongens kanske viktigaste tävling. Det här var alltså East Regionals, alltså NCAA då, i division 1. Mästerskapen i friidrott, alltså universitetsmästerskapen i friidrott. Jag skulle springa 5000 meter när det värmen i North Carolina. Det var ganska hemskt. Men jag kommer ihåg just hur loppet gick som planerat. Men sen med 2 varv kvar, sen med 800 kvar, så tog krafterna slut helt plötsligt. Och då insåg jag direkt att den här förkylningen hade veckorna innan hade tagit väldigt hårt. Mycket hårdare jag trodde. Alltså, inget jag kunde göra. Jag blev totalt omspurtad under sista 500. Och efter loppet var jag så missnöjd att jag var på väg att ta av mig spikskorna och kasta dem all världens väg. Det var så här nära att jag gjorde det. Men jag tänkte att nej, det kommer inte lösa någonting. Varför ska jag hålla på och göra mig själv till åtlöje inför hela publiken genom att hålla på så här? Det hade väl varit kanske okej om jag varit 17-18 år och inte visste bättre. Men nu är jag i alla fall 22. Jag ska kunna föregå med lite bättre exempel än så och inte se ut som en clown eller se ut som en pajas inför alla. Så det jag gjorde istället var att jag gick bort till stavhoppsmattan och bara lade mig ner på rygg där. Stirrade upp i himlen och andades djupt några minuter. Sen reste jag mig därifrån och gick. Och det är en taktik som jag använt mig av mycket sedan dess. När det gått dåligt. Att jag sätter mig någonstans där det är lugnt på en bänk eller sånt eller liknande efter loppet. Andas djupt några minuter och sen går jag vidare och tar nya tag. Men som sagt, det är bara några få exempel från mitt personliga liv som jag har tagit till varför det är viktigt att som man kunna kontrollera dina känslor. Det är bra för dig själv och du kan vara till stor nytta för andra när det krisar framför allt. Det kan till och med vara skillnaden på liv och död när det krisar att du kan kontrollera dina känslor. Och det är som sagt handlar inte om att du ska bli någon hård, tuff machoman som ska glänsa inför andra, utan det handlar om att kunna bli det bästa av dig själv, att kunna ge det bästa av dig själv till andra. Att kunna vara en som folk räknar med när det sker hemska saker helt enkelt. Eller framförallt när det sker hemska saker. Och ja, det behöver inte vara krigssituationer och liknande, utan det kan vara andra svåra familjekonflikter och liknande. Och det gäller verkligen inte att gå upp i affekt. Och det kan jag säga, det var lättare sagt än gjort med tanke på de små familjebekymmer jag haft de sista 5 åren. Men det går faktiskt bättre med tiden. Jag märker att ju mindre jag går upp i affekt, ju mindre jag argar upp mig över det här som har hänt, desto klarare kan jag tänka och desto bättre lösningar kan jag komma på helt enkelt. Men nu har jag svamlat färdigt lite om det här, varför man som man åtminstone bör kunna ha lite kontroll på
sina känslor. Och som sagt, lättare sagt än gjort idag när vi matas med väldigt mycket sån här sociala medier och medier och andra som säger att du ska kunna visa känslor som man ska kunna stå och gråta inför alla och liknande och sånt. Så jag köper inte det där. Köper heller inte att du ska glänsa och bli någon sorts stereotypisk machoman heller. Utan det handlar bara om sunt förnuft. Att vara en sund, vanlig, fungerande man som gör det som förväntas av män helt enkelt. Och jag gnäller inte över ödets lott att jag är född man och kommer behöva utföra vissa saker i mitt liv. Eller förväntas utföra vissa saker. Det är liksom, det är så naturen är. Och det är bara att gilla läget helt enkelt. Utan att bli alltför känslosam kring det. Och innan jag avslutar så för att prata om idrott lite igen. Det här är något man framförallt, nu är jag ingen kampsportkännare på något sätt. Men jag vet att man i många kampsporter verkligen får lära sig det här som elev. Att kunna kontrollera dina känslor under match och under träning. Att kunna låta dem få utlopp. Och det är väl lite det som nästa film kanske handlar om. Att värdiga utlopp för dina känslor så att du kan kontrollera dem bättre. För att ett sätt att kontrollera dem på är att låta dem få ett värdigt utlopp. Och det finns många sätt man kan göra det på. Men lite mer om det i nästa eller nästa film. Det blir någon av dem i alla fall. Men tack ska ni ha för att ni kollade ända till slutet. På återseende om några dagar igen.